Ja, det är dags att gå. Det jag gör när jag startar en ny pallkrageodling, och det gör jag ju delvis liksom med de här nya nu då, eftersom visserligen har den stått här hela sommaren, men jag har ju inte odlat i den. Och då försöker jag att fylla så mycket som möjligt med material ifrån trädgården på olika sätt. Under här så har jag en kartong, och den syns inte så mycket nu för att den har förmultnat ganska mycket under säsongen. Men här i ligger det, som du ser, nytt gräsklipp. Det är sånt som jag har bara dratt ifrån kanten här. Men sen så är det också massor av gammalt material här. Det är grenar och det är gamla rötter ifrån min kål. Och det är, jag kan se att det är ringblommor och sådana saker. Och det innebär alltså att när jag lägger det här, så dessutom så har jag en hel stockbit här i kanten. Men det kommer bli jord, och allt eftersom så förmultnar ju detta, så man måste liksom inte åka och köpa all påsjord och lägga i en pallkrage, utan man kan fylla upp med gammalt växtmaterial. Då sparar man ju några kronor. Så här har jag ju också gammal rosenskära. Jag har gräsklipp och jag har även plommon som jag har plockat upp ifrån gräsmattan. Så här är det massa sånt som jag har fyllt på med då. Och nu så ska jag täcka med markduk här emellan då, och sen så fylla på med flis. Och det jag försöker göra, och det är lättare när jag har pallkragar. Det är svårare med odlingslådorna eftersom de är så tätt mot marken. Men det jag försöker göra är att jag försöker komma så nära som möjligt här i kanten. Som du ser här så försöker jag liksom få, när jag går med röjsågen, så försöker jag dra den så långt ner mot marken som möjligt, så att jag kommer så nära som möjligt med markduken sen då, när jag ska lägga flis här emellan. Och sen så gynnas jag ju inte av att ha en massa gräs här när jag ska lägga på markduken heller. Så det är det som jag försöker göra nu för att förbereda. Med pallkragen är det lättare att bara lyfta upp och stoppa under markduken här då. Och det här har jag ju en hel video om i min förra trädgård när jag skapade en ny pallkrageodling. Men jag tänkte att du kanske inte har sett den videon, och då kan jag visa lite kort hur jag gör här också. Det hade varit så lätt för mig att liksom tänka att ja, men den här markduken, den räcker precis härifrån och dit. Men gör inte det, det är superdumt. Utan jag pressar under, det är ju ett sånt här ogräsjärn som jag använder nu. Jag pressar under det på kanten, och sen så behöver jag lägga en till markduk här då för att täcka på andra sidan. Men det är mycket mer värt att använda dubbla markdukar än att det ska bli en glipa här. För här kommer det bara börja växa direkt igen, och så kommer flisen vara i mitten. Och det kommer inte funka, så måste jag göra om det igen. Nu då när jag ska lägga markduken här i gången, så har jag ju kartongen som ligger här under pallkragarna. Och så ska jag lägga markduken här och sen flisen ovanpå. Och då så försöker jag vara noga med att jag dels att jag liksom överlappar de här ganska mycket, men också att jag sätter under markduken under pallkragens kant här då.
gärna liksom dra upp den här på insidan av pallkragen. Skiffla på flisen här. Så här ser du också att den är liksom innanför kanten här, själva markduken. Och också här på insidan. Och sen är ju flisen i ett ganska så tjockt lager här. Alltså det är ju en tredjedel av pallkragen, eller vad skulle vi säga. I alla fall en fjärdedel. Men det är ett ganska så rejält lager just för att det ska funka bra med markduken, att det inte ska komma igenom ljus och rötterna ska börja gro här. Men det här med att skapa de här gångarna i trädgården är ju fantastiskt. Det är så tidsbesparande när man väl har gjort det, för att det är så enkelt att sedan odla. Gångarna sköter sig självt. Och om du vill veta mer om det här med flis så har jag ju en video om det. Om du vill veta hur det såg ut med gångar i min andra trädgård så finns det en hel spellista med olika typer av gångar som jag provade ut där, som du kan titta på här.